Han vann det, och rank upp och du vet. Och så måste ju skåla. Ja, ah, för en... Ja, ah, oj. Eller vänta, vet du vad? Det är lite, faktiskt, det är lite djurkänsla. Skål. Skål fram. Aromer. Välkomna på välkomna video, fett kul att hoppas ni mot där, Cornelis, du gästar här då, vad händer? Faktiskt. Är det bra, är det bra? Ja, fan, på med kepsen, vad fan, ska den bara ligga där nu? Vad är det som händer? Jag har inte uppat en video nu på en vecka, tror jag. Ett bra tag. Det är ett bra tag. Och vad är då grejen? Jag kanske inte låter så jäkla sjuk, men jag har, alltså jag är en kråka. I alla fall på morgonen. Du ringde mig i morse. Jag ringde han. Hur lät jag då? Kanske vi typ så här 1:30 ringde han. Då ringde han fortfarande och sover. Och jag bara, hallå, vad händer? Skulle vi spela in någonting idag eller någonting sånt där? Alltså okej, det har blivit för mycket sena kvällar med CS. Exakt, du har suttit där med oss. Ja, jag har varit med, men jag har ju gått tidigare än jag går vid klockan 1. Klockan 1 går jag. Jag får höra av Samuel, ja, men jag går och lägger mig ungefär typ så 4:30. 4:30 på morgonen går jag och lägger mig. Ah, okej, okay, det var en dag det var tror den här veckan, okej. En annan grej är då att jag har ju då skaffat glasögon. För er som inte vet det. Och vad är det? Vad är det roliga? Nej, men jag tycker bara att du passar i det. Du tycker det på riktigt? Ja. Ja, men tack så fan. Så från och med nu så har jag då glasögon. Nej. Det här är faktiskt så här, det här är gaming glasögon. Ja, jag prövar dem lite grann. Men det var så här, jag bara, jävlar vad dålig styrka. Och jävlar, jävlar vad dålig styrka det är de här. Nej, det här är så här gaming glasögon. Välkommen till en video i alla fall, damer. Kul att ha det här. Vi ska testa något helt nytt på kanalen idag. Det här har inte jag gjort sedan typ 2015 kanske, och det är att reagera på grejer. Vi hade en plan att vi skulle reagera på en annan grej idag, du och jag. Men vi sparar det till lite senare. Det kommer bli mycket roligare. Ja, nej, det är bara pinsamt egentligen. Det är bara jättepinsamt. Okej, vi kan ge en liten tease om det. Du och jag, när vi var mindre, vi gick på sång. Vi tog sånglektioner och vi uppträdde live. Och om jag säger så här att det finns videos på det där. Det finns mycket videos. Och bilder. Ja, det är det jag säger. Sen säger inte jag mer sådär. Ni får lista ut svaret själva liksom. Men okej, vad händer idag då? Vi ska reagera på lite gymfails som finns på YouTube. Och det finns ju hur mycket som helst. Det är en värld med fullt. Fullt av det här. Grejen är att det finns så mycket gym compilations och gym fails, så man får hålla sig uppdaterad hela tiden. Så nu har vi kikat igenom lite och vi har inte kollat på någonting av de videos vi tog, utan vi tog bara de som var senast typ. Ja. Så det här, vi har inte kollat någonting egentligen. Jag sa att vi är verkligen så här, vi ska kolla en video, vi ska bli verkligen live reaction liksom så här. Så du och jag tränar en hel del på gym och så vidare. Exakt. Så man ser ju ganska snabbt när någonting inte är som det ska. När någonting inte stämmer liksom. Och ni som tränar själva, jag vet att jag får såna här DMs till mig, skickar det på Instagram hela tiden. Bara, kolla den där killen, kör bla bla bla. Och det är sjukt. Men vad fan, ni kan typ så här likea videon och typ prenumerera på kanalen om ni inte redan gjort det, om ni vill ha mer sånt här. Skriv i en kommentar vad vi kanske borde reagera på. Fuck, jag känner mig som en viss youtuber. Oj, nu vänta. När jag sitter. Vad heter han nu? Vänta. Nej, inte Don. Är det Demina? Demina. Okej. Okay. Det är fan starkt att köra med sådana där. Ja, vad jag vet inte vad det är. Utan passning. Axelpress då, vad ska jag göra? Åh, jävlar! Gick bänken sönder eller vad hände? Han ligger ju hantarna bakåt, eller jag vet inte vad. Det är bara en bubb jättevär. Okej, först och främst. Ja. Det här fattar jag inte. Jag vet redan vad hon ska göra här. Vadå? Hon ska hoppa upp på de här pallarna eller vad. Ja. Men vad är grejen med det? Vad är grejen med alltså, det? Jag vet inte ens vad man tränar då. Jag höll på lite med sånt där när jag började träna. Jag tyckte det var skitkul och slå nya rekord i det. Men jag vet inte riktigt vad grejen är det. Ja, men det måste vara någonting så här rekordmässigt. Ja, det är det. Jag vet inte riktigt vad man tjänar på det. Ja, vi kikar lite mer. Jävlar gammal. Converse, kolla, Converse dojorna. Det ser ut som man har gipsat på knän. Har du någonsin ramlat på skott eller? Nej, aldrig hänt. Jag gjorde det i början. Det gjorde du? Hela tiden. Alltså vadå, ramlar du alltså fram? Nej, alltså jag ramlar bakåt och framåt hela tiden. Va? Jag visste inte vad man skulle göra, så när jag och min kompis började träna liksom, då körde vi squats liksom, och så ställer mig och börjar köra, och så känner jag bara börja luta mig bak, och så bara ramlar jag bakåt. Med typ såhär 60 kilo på ryggen. Ja, det har aldrig hänt mig. Kommentera om det har hänt en gång, att ni har, jag vet inte vad, typ marklyft kanske är lite svårare. Det är bänkpress eller någonting. Bänkpress? Hur fan? Men, om du inte får upp det. Jaha, nej men jag tänkte om man ramlar, okej, okay, ja. Skott i alla fall, kommentera om det inte är. Här är en liten kid som springer med en 10 FPS-cam här. Nu ska vi se. Jäklar.
Ah, jävlar vilken smäll! Vilken smäll! Han är som en riktig ryss. En riktig ryss. Liksom, vad är det här? Vad är det här för hövning? Vad är det här? Det här är någon sån här egen riskövning. Kolla. Det här, han är den som skriker med CSGO på A-lången på DAS 2. Jag kan redan höra. Och det är en nyfjörelse. Bra. Fyfan! Nej, skit! Fyfan! Jag måste kolla på den där. Jag måste kolla på den där. Kan vi bara lägga en kommentar på den här alltså? Ja, men det där var... Vad är målet? Vad är målet alltså? Okej, vi tar den här då. Vi tar den här då. I 50 den här sätten. Kom nu. Alltså, kolla, kolla, han släpper ut sin fot. Kolla, han måste ta sig ner. Kolla. Kolla där. Den där snubben är kallig. Alltså, han ser ju... Han ser ut att veta vad han gör på gymmet, egentligen. Men han ser jävligt kallig. Såg du att hans, alltså, hela stången landar på hans vänstra trap? Han har ju de här... vad heter det? Ja, de han har... Grejerna du ser av som ska rädda en om man failar. Ja, han kan ju bara släppa stången bakåt. Men, de är ju så sjukt långt ner. Kolla, det är hans trap. Vad han skriver... Alltså, vet du, jag tror hans trap fick en rejäl... Alltså, ja, men den kan ju... Jag vill inte säga att man kan skada sig rejält, alltså. Det där. Skojar du? Alltså, ser du vikten? Ja, det är det jag menar. Alltså, de... Oh, fuck! Käka dörr. Alltså, hur ont gör inte det? Du, jag fan med att jag gjorde det där borta vid Södersved. Ja. Borta vid Värmdö. Alltså, ute på vårt gamla badställe där vi var. Så jag och John höll på väldigt mycket med så här volter och sånt när vi var unga. Cloud Flippers HD. Ja, ni som hittade det, kul för er. Nej, men så körde vi så här och jag tror jag käkade... Alltså planka som fan alltså. Det gjorde det. Ja, men jag stod så här längst upp på den här hopptornet. Uh-huh. Skulle göra en bakåtvolt. Och så bara göra en bakåtvolt. Och så känner jag min hake liksom så här smäller i. Var det hårt? Jag skojar det. Hur ont gjorde inte det? Alltså jätte. Men när man kommer ner upp i vattnet sen, man bara... Nej, det är därför jag är så rädd. Jag är så rädd att göra backflips alltså. Ser du det jag ser? Ser du det jag ser? Ah, vänta, ser du inte? Kan det vara hans t-shirt? Hans t-shirt först. Det var han som kom och gav han otur. Först hans t-shirt. Alltså, du vet när man landar, när man landar på rygg, ah. Man tappar andan, du vet det. Vad gjorde du? Alltså, Jag tror jag sätter den på isen. Den här, Jag får mest panik här då. Det är hur hans knän. Ja, det är knäna går in. Och han bara börjar sprattar ut som en fisk liksom. Ja. Asså. Åh jävlar vad. Det där kan inte vara äkta. Det där kan inte vara real. Det var sjukt. Den här 20 plattan stannar. Jag fick en komment till! Det där kan inte vara real! Vänta här, jag måste ändra, jag måste ta det till 0-0-0. Kolla hur det kommer 20 kaka där. Bam! Sen här. Kommer en till nu. Alltså, vi var ju bara flyger liksom. Aldrig till dig, Kida. Man måste ju slaga en sån. Ja, skojar eller? Överallt. Okej, vad har du slagit som mest? Den kommer upp till 999 va? Ja, vad har du fått som mest? Alltså jag har fått typ så här. Det var första gången jag slog den var på fitnessfestivalen. Okej. Då fick jag typ 730. Jäklar. Andra gången. Det där var typ 2015, 16 va? Ja, 2015. Ja. Andra gången var på Larry's. Ja, där har man varit några gånger och slagit alltså. Ja. Alltså jag skämtar inte, jag tror jag fick 820 eller någonting. Mm, okej. Okay. Ja. Jag tror rekord var typ 900, jag fick 961 eller någonting. Men då är inte jag bra på det. Okej, ska jag ge cred till någon som faktiskt är bra på det här? Jag blev jäkligt förvånad, egentligen. Alpen eller? Ja. Alpstil. Eller hur? Vet du hur bra han är på det här? Nej, alltså, han får in kraften bara. Vi var på en jävla så här event typ, eller event, det var någon så här efterfest, företagsgrej så här.
Och så bara hade de en sån där grej där. Ja. Och så gick jag och slog där. Vet, folk trodde liksom, folk bara, Sampe, biceps, kör nu, du vet. Så här. Ja. Det här är ingenting egentligen, knappt någonting med din styrka att göra. Typ ingenting nästan. Alltså, jag tycker det är om tekniken, hur du får in slaget. Och så kom jag där och jag fick typ så här, ja men typ 700 någonting. Ja. Och så bara kom Alpsik och lägger världens jävla slag. Alltså det var helt sjukt. Och han gjorde det gång på gång på gång igen. Han är ju duktig på det här. Jag tycker inte jag är bra. Jag har fått, den här jag fick 960 någonting. Ja. Det var en jävla turgrej. Det var på Opa i Jönköping. Ja. Fortnite. Ja, okej. Kan vi bara ta, vi kör lite så här. Varför är människor så real? Nej, okej, vänta. Har du sett någonting av det vi har kollat på nu här? Har du varit med om något sånt där IRL på gymmet och sett något sånt där? Ärligt. Nej, inte okay. Alltså, man har ju sett någon gubbe liksom. Nej, jag vet. Okej, jag kan säga tre saker jag har varit med om. Jag kan säga ett, och det är shoutout till Friskis och Svettis Orminge. Exakt, alltså det är ju... Vet du vem jag... Ja. Alltså alla, hälften av dem som gymmar där. man blir fan förvånad alltså. Nej, men alltså lyssna nu. Minns du att det var en gubbe på det gymmet som... Alltså du vet, han var riktigt gammal. Jag tänker inte förklara hans ut, för kanske någon bara, det är min farfar liksom. Men skitsamma. Hälften av alla. Han var inte krallig. Och du vet, han var en sån där som hängde på vikt. Han tog maxen av maskinen. Och så gick han och hämtade på så här 20 kakor och la på maskinen. Och du vet, han klarade inte det. Han klarade inte ens en tiondel av maskinen egentligen med rätt form. Och du vet, han var den största half-rappen jag någonsin sett. Ja, skitsamma. Och du vet, han gjorde det varje dag. Jag bara, det måste vara farligt för hans kropp. Han var ju gammal liksom. Okay, eller är gammal. Man skadade ju sig rejält då. Alltså, oja. Sen har jag sett någon på typ såhär, Sats Odenplan tror jag. Stod med hantlar och du kör den här då. Låtsas boxa det. Låtsas boxa med hantlar. Det här har man också sett. Det här har man sett. Ja, också. Det här har man ju sett. Människor som verkligen ja. Såhär, alltså, tar max och är liksom så här. Alltså kolla, hon står i sandaler liksom. Ja. Alltså vad är det för gym? Det ser ut som att de är i en skola typ. I en bildsal. Varför en big arbetsplats. Varför det är det så här varningsgrejer? Det där är så här ett kontor där bak. Och det där är så här, nej det där är typ lobbyn typ. Eller så här receptionen. Det där är så här proteinpulver och grejer. Jag har hört att den där är jättebra för att så här få kontakt i. Ja, bra hela, kontakt. Hela armen liksom. Hela partiet faktiskt. Går ner till benen och... Ja. Åh nej! Classic. Nu ska vi se. Okej, vänta. Kommer stången gå av? Nej, jag tror inte det. Du tror inte det? Nej, jag tror inte heller det. Jag ser direkt, jag kan redan... Ja, berätta vad som kommer hända. Han har klämmor, så ingenting kommer att... Ja, han har klämmor, ja. Han kommer kollapsa som... Ja, okej, kommer han komma flyga bakåt eller framåt? Jag röstar på bakåt. Jag röstar framåt. Okej. Bakåt då, kom igen, bakåt. Flyg bakåt! Flyg fram! Bakåt! Ska han köra det? Han kanske inte ens kom upp. Stop it! Get some help! Va? Han kom inte såhär! Båda av oss fick fel! Get some help! Det där är hans skott såhär. Ja, men det var ändå rätt nice. Stop it! Han tar såhär alla vikter från gymmet så ingen kan ha någonting. Det är det värsta. Så han står där med alla vikter liksom. Okej, vad kommer hända med den här killen då? Nej, jag har ingen aning om vi kollar på. Men han var ju spott. Så... Han var spott. Vänta. Varför gymmar han i gummistövlar? Varför har han gummistövlar på sig? Varför har han där bak också? Eller? Ja, varför har han gummistövlar på sig? Ja, nu. Han har mer vikt på ena sidan. Vad händer? Men schysst polare då. He needs some milk! Schysst, bra. Vi bara, du bara, men han har en spotter där bak som hjälper den. Jag bara, typical farfar här som... Ja, typ, alltså... Alltså, det där är en grej. Varför är det alltid, alltså, inte alltid, men alltså, i 9-10 fall så är det gamlingar som ska köra, du vet, de där sjuka övningarna. Helt, och du vet, asmycket vikt med helt fel form. Vill de så här på något sätt
bevisa någonting att jag må vara 80 bass, men jag kan fan ta 300 kilo i bänk. Eller jag... på det här för helvete. Nej men alltså, och du vet, det är oftast, alla de där grejerna jag sa att jag hade sett på gymmet innan, det är bara gamlingar. Det är bara gubbar liksom. Alltså, och vi snackar alltså riktigt gamla nu, inte så här 40-50 bass. Nej. Alltså nu snackar vi 80 plus. Nej men 70 plus, alltså riktigt så här gammel farfar nästan. Ja, liksom. Alltså farfar kommer och ska fucking... Men och du vet, det måste vara så jävla farligt alltså för deras kroppar egentligen, för de är ju gamla, vad då fan deras de... Tänk om det vi inte vet är att de följer ett träningsprogram. Alla följer ett skitbra träningsprogram. Ja, det kanske det är den alltså. Vissa är ju riktigt ny. Ja, men vissa ja. Nej. Alltså nästa som inte kan stå. Ja, nej men exakt. Det är det, gränsen alltså. Det här är på gränsen. Man måste vara stage. Ja, alltså, det här är på gränsen till att jag tror att det är stage. Ja. Men alltså, men helt ärligt, nej. Det behöver inte vara det alltså. What do you mean by that? Your back is broken. Nej. Är det för att hon inte ska spy eller? Bite it! Bite it like a little monkey. Come on, bite it! There you go. Use them tiger teeth. Har du sett någon sån där vaskbrunnat en gång? Jag har gjort det också, en gång. Och han gick på en trappmaskin liksom i såhär linne. Ja. Han bara... Jag glider in på gymmet, jag bara, vad fan gör Darth Vader här? Tänkte jag. Och du lät ju sådana annars bara... De där maskerna ska ju tydligen, om du tränar med sådana mask, det ska ju tydligen göra så att du får bättre kondition. Men grejen är med de där, om jag har rätt så är det så att man ska få mindre syre. Ja, exakt. Ja, det är det där. Det är mycket, mycket jobbigare att träna. Ja, men precis. Att bara om du gör vad som helst. Och då bränner man mer kals eller något jävla. Jag vet inte. Jag vet. Really adopted the dark. Ja, schysst. Tryck ner banan. Classic hela tiden när man har spottas. Nej. Kommer man tappa dem på nyllet eller? Nej. Alltså ge mig vilken vikt som helst, det räcker också. Ja, exakt. Alltså man blir ju bara typ irriterad. Wey! Han bara, oj jävlar. Wey! Alltså hade jag gjort det här på typ Sats i stan. Alltså du hör ju hur det lät. Alltså personalen hade kommit och bara... Sulat dig. Ja, de hade bara, där är dörren, ut telefon nu. Åh nej, vad hände här? Vad hände här? Det här ser ganska... Det är ju lite... Det här kan inte vara det. Det här är inte det. Oh jävlar. Oh shit. Oh god. Oh my god. Han tränar, jag vet inte vad han tränar. Kack. Kommentera vad du tror att han tränar. Ja. För jag vet inte riktigt om jag ska vara helt ärlig. Oh shit. Och där, nu kör han på riktigt. Då har vi en gamling. Ho. Alltså det här kan man nästan tro i snabbspor, alltså kör med den här. Men det är det inte. Just play with it. That's what you want. Play with it. Han är arg. Han hade förlorat en match på CS precis. Han de-rankade. Han var arg. Come on. Han mötte den här snubben. Han mötte den här grabben. Get up. Nej. Exakt. Han vann och rankade upp. Och du vet. I fucked up. Han vann rundan, han tror han fick en klutch, men han har inte defusa bomben. Har du någonsin så här varit nära på att liksom så här tuppa av? Ja, det har faktiskt varit en gång när jag kört squat, typ. Men då var det typ så här, du vet, mina ben var ur funktion. Ja, okej. Du vet att jag bara ramlade av. Men marklyft, jag exakt, har fått... Ja, exakt. Marklyft har det varit, ja. Nästan, jäkligt nära. Det var typ... När jag på Friskis någon gång, när jag var 16 bast typ, när jag körde marklyft en del. Nu har jag slutat köra marklyft, jag vågar inte göra det längre. Jävlar, han är mad. Alltså, han är så... Han är bara arg. Han har inte råd med en boxningssäck, så han går till gymmet och kör med... Rebet. Mot koballarna liksom. Oh yeah! Han är huset ja! Han är huset ja! Hur mycket vikt är det? Ser du vikten eller? Det där är fan... Kolla hans legs, de är fucking... Alltså det är inte ens chicken, vi snackar... Alltså vi snackar spaghetti. Vi snackar spaghetti. Spaghettiben. Ja. Han kör ju då
sned bänkpress och läggpress igen. Med typ ett ton. Alltså det snackar jag multitasking på en ny nivå. Alltså det här är ju bara konstigt. Jävlar, ej vilken sjuk snubbe. Han var till gymmet. Han såg ett nice brud på gymmet och var lite kåt. Det vi inte ser nu, det är att han tittar på en nice brud. Ja, inne på gymmet. Ja, det är sant, så det är jävligt sant. Det där rör still i hela min kropp, jag skojar inte. Alltså det där var alla fel man kan göra på marklyft. Ja, och jag, kolla hans fötter. Kolla baderna. Jag vill han flyger bort från. Alltså längre bort. Alltså, jaha, det är hans polare som trycker ner han. Eller trycker upp han blir det. Tror du det här är extra? Alltså det här är ju någon kid. Okej, lyssna nu. Det här är en kid som har kollat på lite för mycket på YouTube, ska man kunna säga. Ja. Och nej, lyssna nu. Och då är det så här, du vet, you gotta lift high weight to grow. Och du vet så här, you gotta shock the muscle. Du vet, vissa säger så här, hur växer du i muskelmassa? Nej, du måste köra tunga vikter. Han är en sån snubbe som verkligen har tagit in det så hårt. Tagit för långt. Han har tagit det till nästa nivå. Exakt. Och verkligen gått in all in. Eller så har han bara sett en jävligt nice brud på gymmet och vill bara show off lite. Liksom. Flexa lite. Ja. Men det blir helt fel. Det är min teori. Någonting av det där. Oh, ja, han kollade lite åt sidan där. Var det hon i rosa kanske? Nej, det var typ farmor. Ja. Jag tror... Så ibland kan man bli sådär, när man liksom såhär, man har haft en jävligt bra dag och så bara, fan nu drar vi och gymma liksom. Och så bara tar man kanske en skopa för mycket från pre-workout. Okay. Och så bara, blir man lite såhär bara, små taggar liksom och så bara, men fan jag kör tungt idag liksom. Och så men bara, alltså det här, alltså, okej. Okay. Man kör aldrig skittungt på cableflies. Nej. Det är sant. Inte en övning eller en maskin man kör tungt på. Verkligen inte sådär tungt. Det är ingen som säger såhär bara, hur mycket tar du cableflies? Det finns inte. Vad maxar du cable price? Vad maxar du cable price? Jag kör fucking, här jag kör 20 på varje sida. Alltså 40 kg. Va? Nej, jag tog fan 42,5 går. Jag för mig att det där är nacke. Men jag är inte säker. Det där kan vara vad som helst. Tänk att glida in på gymmet och bara se det där. Det första du ser. Tänk att han glider in och ser, rider en tjur. Ja. Kolla! Alltså om jag hade gått in i gymmet och bara, se det där. Jag hade bara gått, jag byter gym. Ja. Nej men där någonstans tror jag att vi avrundar, eller vad händer? Ja, det gör vi. Det var ändå kul. Alltså det är såhär, alltså jag har sett på så mycket såna här videos. Men de här, jag har faktiskt aldrig, det var typ två klipp från jag har sett tror jag. Jag tror det, annars var det helt nytt för mig. För det var ganska länge sedan jag kollade faktiskt på sånt här. Men det var kul, det var ändå jävligt nice. Skriv om ni vill att vi ska reacta på något mer sånt där, det vore nice. Kommentera bara, spamma kommentarer, jag läser faktiskt alla kommentarer. Även om ni tror det, jag gör faktiskt det. Och glöm inte, nu på fredag, imorgon blir det. Idag är det torsdag när jag uppe den här videon. Det är onsdag idag. Onsdag idag. Ja, så när ni kollar på den här videon, förmodligen nu på torsdag nu idag. Imorgon, alltså fredag den 25. Den 25, alltså oktober 17:00, så droppar jag den här merchen, den här kepsen. Massa andra kläder på min hemsida samprev2.se, det är bara kolla in länken i beskrivningen. Det här blir väl ett samarbete med mig själv då, typ. Ett samarbete med V2 Company. Ja, det blir typ det. Och sen har jag kollabat ihop med ett företag som heter Merch Company och gjort den här merchen möjlig helt enkelt, vilket är sjukt nice. Så det är min egna merch, min egna inte kollektion kan man kalla det, jag vet inte riktigt. Jag är fett nöjd med grejerna, speciellt med kapsarna, extremt nöjd. Sweatshirten och tishorna också, så det ska bli sjukt kul här. Så glöm inte att kika in det. Annars får vi jag får tacka för mig, så hörs vi och syns. Hejdå nu alltså. Vi säger hejdå, vi ska gå till gymmet nu och räcker lite gymfil, tänkte vi. Ja, men...